Hej och välkommen till Verkligheten i P3. Jag heter Chang Imam. Och igår berättade vi om kriget du inte visste fanns, men som handlar om vårt språk, svenskan. För i Finland går de snart till val och missnöjespartiet, Sannfinländarna, ser ut att bli riktigt framgångsrika. Om opinionssiffrorna faller in kommer de bli landets fjärde största parti. Många finlandssvenskar, alltså de som har svenska som sitt modersmål, känner sig förstås oroliga. De är redan en liten minoritet, knappt 6%. Och om deras språk nu är på väg att försvinna, vad händer då med dem? Ikväll ska vi lyfta blicken lite från bara själva den här språkfrågan och istället försöka förstå vad den här konflikten handlar om. Och varför den så envist har gnagt på i hundratals år. Det kommer visa sig att det inte är så lätt att fatta jämt, då både offer och förövare ibland visar sig vara samma person. Måns Mosesson är reporter. Här har vi inga finnar. De här är inte finnar. Men där. Vakten där bakom, han är finne. Vi ska faktiskt börja i slutet. Det här är strax innan stängningsdags på en nattklubb alldeles vid järnvägsstationen i Helsingfors. Här står en tjej och en kille och pekar. De här som kom in just nu, det var finna. De visar mig vilka här inne som pratar finska. Man kan se det, säger de. Han som sitter där bakom med finne. Hur såg du det då? Ja, det var. De har sådär mössor och stora det där munktröjor. Lite sådär små sunkiga tycker jag. Småsunkiga, ja. Precis. Det låter lite som att du bara säger ungefär så här: finnarna är lite fulare. Ja, precis. Finnarna är lite fulare. Hur många finska vänner har du? Inte en enda finsk vän. Inte en enda? Inte en enda. Jag känner ingen finsk. Och du säger att du har stor social förmåga. Jag har inte en enda finsk vän. Jag har ju, Stensvik, det är ett område i Esbo som är jättefinspråkigt. Nians skolavslutning, alltså då nionde årskursen, när den tog slut så skulle jag gå till bekanta som var där på stranden och så gick jag dit och så jag talade svenska på telefonen. Det här är några timmar tidigare, början av kvällen. Jonathan har knäppt upp sin rock, lättat lite på slipsen och satt sig ner i en stol. Han ska försöka förklara för mig hur det är att vara finlandssvensk i Finland när man är 18 år. Och han börjar på en skolavslutning. Efter nian på en strand i Stensvik. Ett område där de allra flesta pratar finska. Jonathan hade gått iväg själv från sina vänner för att hämta några vinglas. Så jag talade svenska på telefonen. Telefonen i höga hand. Jag var lätt berusad själv, det var jag. Jag måste tala högt, för annars skulle de inte ha hört. Jag måste tala högt. Jag har säkert skrattat om någonting. Jonathan pratade svenska i sin mobil. Han såg inte killarna som närmade sig. Men han hörde någon som skrek. Vitton hurri! Jävla svenne. Så skriker någon, vitun hurri. Och så kommer en kille, jättefull. Kommer och skuffar mig bakifrån då. Så jag flyger ansiktet in i sanden. Han tittar på mig i ögonen. Och så slår han mig rakt i ansiktet. Jag backar med händerna i sanden, försöker backa. Och då kommer han rakt upp mot mig. Går mot mig, jag ligger på marken då alltså. Och så slår han mig i käken, i den här sidan, alltså vad blir det? Högra sidans käk, slår han mig. Sen så kommer hans vänner dit runt. Så en kille, han böjer sig ner och han ser liksom förskräckt ut. Och han såg ut som han liksom, han förstod inte att, vad är det liksom, varför håller de på med det? Så jag tog i hans skjorta och drog honom närmare mig. Och så sa jag att på finska, att apua, att automua, att please, automua, att du. Hjälp mig. Titta i hans ögon. Han tittar i mina ögon.
han sparkade mig i huvudet. Och så tog han i mig. Och så drog han mig till närmaste dike och sa att han har fått nog. Att vet du, att det räcker. Och då får allting blev suddigt och vad heter det. Så där och så lämnade de mig, de skrattade. Och gick bort och så låg jag där. Så där vaknade jag. Och ja, det var den kvällen sen på det sättet. Du är, vad är du? Du är inte svensk. Nej, det är jag inte. Och du är inte helt vanligt finsk, eller? Jag är inte en finne, nej. Men jag är finlandssvensk. Skulle man kunna se på dig till exempel bara att du är finlandssvensk? Kan folk gissa det, tror du? Ja. Hon märker ju folk att man är finlandssvensk. Man kan dra en sån slutsats ganska långt. Jag är kanske den första man kommer upp till och dra slutsatsen att hej, att han är hurri, som det kallas på finska. Att det är ett nedvärderande ord för finlandssvenska. Vad heter det? Hurri. Hurri? Hurri. Okej, på vilket sätt, om du skulle försöka radda upp då, vad är det som gör dig finlandssvensk? Okej, jag seglar. Jag är medlem i Nyländska jaktklubben. Jag går i ett finlandssvenskt gymnasium. Jag är på väg till Hanken Handelshögskolan i Finland. Det är också det mest finlandssvenska man kan bli. Det finns vissa moden, klädmoden. Man har det hör på sommaren, alla går med seglingsrock. Man ser det lättaste att känneteckna är en gul huva på ryggen. Det är nu typ det lättaste sättet att känna igen det. Vad? Alltså för när man seglar så man har ju en gul huva då, så att man ska synas lättare om man faller ombord. Så vad heter det? De går sen med den där huvan ute egentligen och då syns det väldigt klart och tydligt. Då kan man med 90% säkert sannolikhet dra slutsatsen att det är en finlandssvensk. Okay. Mm. Det låter ju som, i Sverige tror jag att många skulle kalla dig en brett. En brett. Vad är det? Stekare, är det samma sak? Det låter inte trevligt. Men alltså, vi lever vi har en helt annan kultur, vi går i andra butiker, vi har andra vänner, vi har liksom allting. Vi lever, trots att vi bor i samma land, så lever vi ett helt isolerat liv. Du, tillbaks till den här stranden här. Och, ja. Hur skulle du säga att det har påverkat dig? Den här händelsen, den drog mig bort, den isolerade mig ännu mer och sen kanske på grund av det så blev jag ännu mer finlandssvensk. Säkert, eller min identitet har blivit ännu mer finlandssvensk. Jag liksom ännu mer drar mig bort. Jag tycker själv jag är utåtriktad och social, inte har jag liksom några problem att socialisera med människor. Jag tycker om att träffa nya människor, men så fort det kommer en finspråkig till en födelsedagsfest eller någonting så jag går nog inte att skaka hand och säga hej så som jag skulle göra om det skulle vara en finlandssvensk. Det har blivit en sån här bubbla av hat på det sättet. Verkligheten. Bara på riktigt. Du lyssnar på Verkligheten i P3. Vi är i Finland. Tvåspråkigheten är skyddad i Finlands grundlag. Så alla kontakter med myndigheter ska man kunna få på svenska. All sjukvård också. Fast att de inte är så många egentligen finlandssvenskarna. Runt 300 000. Jonathan går sista året på ett helt svenskspråkigt gymnasium. Sen ska han söka till en av Helsingfors handelshögskolor. Det finns nämligen två. En för dem som bara vill prata svenska med sina klasskamrater. Det har nu gått 3 år sedan Jonathan blev slagen och sparkad och dumpad i ett dike för att han pratar svenska. Han säger det själv. Han är en bubbla. Att prata med någon finskspråkig är att leka med eld. För mig så är det liksom det att spela med liv eller död, att mamma varnar alltid att i sin tala sen svenska på stan, att akta lite med det, att det kommer sen någon fyllig gubbe och hacka flaskan i huvudet, att akta lite med det. Men så inte skulle jag gå upp till en finspråkig och diskutera, inte, det är nog som att leka med eld.
Kan du förstå att om man befinner sig på andra sidan, i den här andra gruppen, så kan det... Kan du förstå att det verkar väldigt provocerande? Det förstår jag, att det kanske verkar lite på det sättet provocerande, eller att vi drar ju oss själv isär, eller vi liksom själv drar oss ifrån alla andra. Om vi då, ska vi, vet du, som exempel, så vi har en lokalbutik där nära, var vi har en svenskspråkig försäljare och, eller ägare, och vad heter det, dit går alla som bor nära, och för där finns alltid betjäning på svenska. Men det är liksom, jag är inte rasist på något sätt. Skulle du kunna släppa in en finsk i den där bubblan? Ja, jag skulle kunna tänka mig. Ta in, gärna. Varför gör ni inte det då? Hur ska man kunna sina ut eller plocka ut den där ena procenten som är den där som verkligen kommer att sticka kniven i mig? Att hur ska jag veta det? Ja. Förstår du vad jag menar när jag säger att ni verkar vara misstänksamma? Verkligen, ja. Jag förstår det. Men... Får jag svara det, mina vänner? Moj! Vad? Jag sitter här och diskuterar. Det är Jonathans kompis som ringer. De är ju på väg ut ikväll. Vart fan ni? Men vart... Ja, jätteintressant. Man får själv en helt annan bild av finlandssvenska. Men vad heter det? Vart far vi? Tapalave. All right. Yes, moj. Moj, det är ett finst ord. Det är ett finst ord. Vad betyder det? Det betyder hej då. Nu sa du här att du... Till din kompis här sa du att du själv får en annan bild på något sätt. Det jag menar med det var att jag hoppas faktiskt inte att jag är liksom någon... För jag vill inte göra samma sak liksom som har hänt till mig till någon annan. Jag vill inte liksom att... Alla finnar har ju inte misshandlat dig. Nej, men alltså det... Hur ska jag liksom komma över den gränsen? Jag vet inte. Vill du komma över den där gränsen? Jag vill kunna. Men samtidigt, jag vill inte förlora min identitet. Jag vill inte förlora mitt, inte bara modersmål, men jag vill inte liksom måste förtränga min kultur på något sätt. Jag vill, men samtidigt så vill jag vara finsk. Så det är liksom, det är en omöjlighet som inte går att, det går inte. Det liksom... Men du hör det. Du hör att du hela tiden sitter och säger två helt olika saker. Det är just det. Det är just det som är så jättesvårt. Jag säger två helt olika saker här. Jag säger att jag vill vara finlandssvensk. Jag vill höra till en grupp. Jag vill hålla den här gruppen. Men samtidigt så vill jag vara finsk. Och jag vill höra till den här gruppen. Men om jag skulle måste välja mellan de här två, så väljer jag nog att vara finlandssvensk. Jag sitter och tänker att är det inte precis detta som all rasism bygger på? Ja, det är inte bara rasism i princip. Att fördöma ett helt folk på grund av en irrelevant sak som inte har något med det att göra. När du säger på det där viset, du säger ganska starkt att jag har fördömt ett helt folk på grund av en händelse, så är det ju sant. Ja. Det går inte. Jag vill inte säga att jag är rasist, men samtidigt så vill jag försöka hitta en rationell förklaring till det här. Och nu måste jag säga att jag går gärna vidare till nästa fråga. Jag är helt tom, helt baff. Jag vet inte vad jag ska säga till det. Vi bor i samma land, för guds skull. Min granne är finspråkig. Jag plogar henne snö varje dag. Hon är finne. Och jag är finlandssvensk. Vi är grannar, vi hjälper varann. Men ändå så, sen när jag träffar någon ung, någon på stan, någon ung, så mitt i allt då, så, då går det inte. Då finns det en gräns. Ja, rasister är vi väl då, tydligen alla i Finland. Woo!
Du kommer nu ner för trappan, all right. Så börjar kvällen. Är det här inte normalt 100% finspråkigt? Ja, bara finnarna, Jonas, bara finnarna. Jonathan och hans kompis Linn börjar peka ut vilka som är finnar här inne. Jag är ganska säker på att det här bordet och det här bordet är finspråkiga. Ja, här är finnar. Ja. Inte lika fina, inte lika snygga kläder. Ja, sådär. Här. Hon stirrar lite mördare, vi ska inte stirra desto mer. Sen kommer tre tjejer fram och börjar prata. Finska. De ler. Skratta. De tycker att det är bra med finlandssvenska. Tjejerna säger att de gillar finlandssvenska. De tyckte det var en bra sak och de tyckte att vi klär oss stiligare. Att det här var ganska intressant, jag har aldrig fått träffa på någon som tyckte likadant. Jonathan och Linn går därifrån. De ser faktiskt helt förvånade ut. Helt ny sak. De var ju jättetrevliga liksom. Jag har aldrig i mitt liv upplevt att någon skulle liksom tycka att det är en bra sak. Eller kanske till och med lite se upp och tycka att vi är stiliga och trevliga. Och ljuvliga, herregud. De sa att vi var ljuvliga. Och ingen slog oss, ingenting. Det får ju riktigt bra. Det är ovant, ovanligt. Ja. Och kanske inte är så farliga ändå. Nej, alltså inte det är inte. Men det är bara det att man kanske inte så ofta vågar gå upp och tala. Du har hört Kriget om svenskan, ett reportage av Måns Mosesson. Och vad tycker du? Ska man bara lägga ner svenskan i Finland? Eller ska vi börja lära oss finska i Sverige istället? Berätta vad du tänker. Sverigesradio.se/P3 klickar dig fram till verkligheten. Vi som jobbar med det här programmet heter Isabel Höjman, Daniel Nam, Gustav Asplund, Måns Mosesson, tekniker i Patrik Lindén. Jag heter Shang Imam. Verkligheten görs av produktionsbolaget Filt. Imorgon tar vi dig till en annan verklighet som delvis utspelar sig för 10 000 år sedan. För det som göms i snö kommer upp i tö, bokstavligt. Det handlar om mammutens återuppståndelse. Imorgon i verkligheten 6:06 i P3. Ha det fint.